Hjärtligt välkomna till TV4-nyheterna live. Det har skett en kraftig jordbävning med magnituden 7,2 i nordöstra Irak nära staden Sulaymaniyah, inte långt ifrån gränsen mot Iran. På den europeiska jordbävningssajten EMSC så har människor skrivit vittnesmål om att jordbävningen har pågått länge och varit kraftig och att det skapats sprickor i byggnader. Men det är ännu oklart vilka, om det har skett några dödsoffer än så länge i efterdyningen av den här jordbävningen. Vi har med oss seismolog Björn Lund på Uppsala universitet. Det är en kraftig jordbävning det här. Ja, magnitud 7,2 är ett kraftigt skalv och det ovanligt stort faktiskt för den här regionen också. Även om Iran ju drabbas regelbundet av relativt stora jordbävningar så är den här är ovanligt stor. Vilka skador kan man förvänta sig? Jag är inne bland annat på den amerikanska jordbävningssajten USGS. Där gör man en prognos som visar att man förväntar sig ett större antal dödsoffer. Vad säger du om det? Är det rimligt med tanke på det här området så att säga? Ja, nu är skalvet lite djupare än de som orsakar värst skada. Kanske vi är nere på 34 kilometers djup, vilket gör att det inte blir riktigt så illa precis i epicentrum som det skulle kunna blivit. Men däremot så har skakningarna då känts över ett mycket större område. Så att det beror oerhört mycket på byggnadsstandarden här. Iran är ju vana vid jordbävningar och har på många platser bra byggnadsstandard. Men ute på landsbygden så kan det vara betydligt sämre. Och vi vet ju från den stora katastrofen 2003 i BAM då, med en jordbävning som hade magnitud 6,6. Och då inträffade i och för sig skalvet precis i staden, men det var ju väldigt många som omkom. Och mycket på grund av att man inte har byggt tillräckligt jordbävningssäkert. Så att de här uppskattningarna av hur illa det kan gå beror väldigt mycket på byggnadsstandarden. Vi ska säga att den här staden Sulaymaniyah som ni ser på kartan där, i den staden bor det mellan 600 000 människor och 1 miljon människor, lite beroende på hur man räknar där. Men vi kan också säga det att människor har skrivit på vissa sajter och sagt att det har varit ett ganska så kraftigt skalv. Men du nämnde tidigare att det är ovanligt för regionen att det är så här starkt. Ja, när upp över 7 är inte särskilt vanligt, utan de flesta har större skalven i norra Iran och Irak har varit strax över 6 eller upp mot 6,5. Så att det är ovanligt stort det här skalvet. Nere i södra Iran så har man större jordbävningar också, men där sker de ofta lite djupare för där är det en annan sorts zon då, där en platta glider in under Iran söderifrån. Här uppe är det fortfarande kollisionen mellan Iran och Euroasien, en kollisionszon där som gör att man får jordbävningar och hela Zagrosbergen. När man tittar runt på olika sajter så finns det lite olika besked om exakt vilken siffra som är den rätta. Vad beror det på? Vad det gäller magnituden menar du? Ja, precis. Jo, och det beror ofta på, det beror lite på precis hur man räknar och vilket data man har. Och där brukar det ofta skilja kanske 0,1, 0,2 ända upp mot 0,3 till att börja med. Och sen allt eftersom man får in mer och mer data så brukar de här siffrorna närma sig varandra. Men det är så pass mycket osäkerhet både i hur man räknar och vilka stationer man använder sig av. Så att 0,1, 0,2 skillnad är inte ovanligt. Vi ska säga också att det finns också uppgifter om att det sker skett flera jordbävningar i samband med det här. Jag antar att det också är vanligt. Det är svårt kanske att skilja ifrån vilket som är ett och vilket som är nästa jordbävning. Ja, när det är så här stora skalv så kommer det ju omedelbart efterskalv. För det mesta åtminstone. Det är ju väldigt sällan som man inte har efterskalv. Och ofta så drar ett sånt här stort skalv med sig ett flertal jordbävningar med magnitud 4 och magnitud 5 direkt. Här kan man få skalv, efterskalv ända upp mot magnitud 6. Skulle inte vara helt ovanligt heller. Och det kan man förvänta sig kommer att fortgå under några veckor i alla fall. Vi ska förtydliga där bara. Enligt sajten, det amerikanska institutet USGS, så är det mest sannolika, 35% sannolikhet att det kommer vara mellan 100 och 1000 dödsoffer. Men det är som du säger väldigt oklart exakt hur det kommer att bli. Det är den här tabellen som vi visar nu. Och det finns risk, skriver man också, att det skulle kunna vara mellan 1000 och 10 000 dödsoffer. Det säger man är 25% chans att
risk ska jag säga. Men det kan också gå betydligt bättre. Det skulle kunna bli mellan 10 och 100 så att säga också. Så vi får helt enkelt se. Det har inte kommit några rapporter ännu om bekräftade dödsoffer. Det är fortfarande så pass nyligen. Men om du ser på det här området, du har nämnt katastrofen 2003 tror jag det var. Vad finns det för andra historiska jordbävningar i det här området som har krävt många dödsoffer? Ja, det är ju 2003-skalvet, det är väl det som krävde flest dödsoffer. Sen har vi ju 2012 så var det en jordbävning, eller ett dubbelskalv, magnitud 6,3, två stycken med bara 11 minuters mellanrum i norra Iran, längre norrut än här. Men där omkom det nog inte så många människor, det minns jag faktiskt inte exakt. Utan det är BAM-skalvet som är det stora händelsen. Sen har vi ju de här jordbävningarna i norra Turkiet som har krävt många dödsoffer under åren också. Det senaste var ju 1999 då, strax öster om Istanbul. Där det dog också närmare 25-30 000 människor. Vad vet vi om hur väl förberedda man är på den här typen av händelser i den här regionen? Ja, i Iran i alla fall så är man mycket väl medveten om jordbävningar och jordbävningsfaran. Och Irak har ju inte lika mycket skalv, så där kanske man är mindre väl förberedd. Men här i gränsregionerna så känner man säkert av jordbävningar lite då och då, så att man har en viss förberedelse. Sen har vi ju haft krig under så lång tid i Irak, så att hur man har, ja, förmodligen helt utan möjligheter att förbättra byggnadsstandard och sådär, så att det är ju en stor risk förstås. Vad är det som är viktigast i byggnadskonstruktionen för att man ska klara sig bra när det händer sådana här saker? Det viktiga är att byggnaden kan röra sig när marken börjar röra sig. Så att, och den typen av byggnader man ofta ser här ute på landsbygden, det är ju sådana där man stort sett bara staplar solbränt tegel på varandra med murbruk emellan. Och då får man ingen stabilitet i sidled, utan armering behövs och man behöver balkar och väggar och golv som sitter fast i väggarna på ett bra sätt så att de kan tåla horisontella rörelser. Och det är framförallt armeringen då som brukar saknas. Och där är det ju bättre att bo i ett hus då med trästomme egentligen, eftersom trä kan röra sig. Men det är ju ovanligt i de här områdena eftersom det inte finns så mycket skog. Mm. Vad tror du är det mest sannolika vad det gäller den här regionen, vad det kommer att sluta på när det gäller vilka skador det kommer att bli? Ja, det är väldigt svårt att säga än så länge. Det beror lite på vad det var för sorts rörelse i själva skalvet och hur den förkastningen. Ett sån här stor jordbävning sker ju inte i en punkt, utan det är ju en förkastning som kan vara kanske 40, 50, 60 kilometer lång. Och om den har gått mot en av de större städerna som Halabja, som ligger strax nordöst om jordbävningen med 57 000 invånare, har förkastningen kommit in där, då kan det bli väldigt stora skador. Om själva förkastningen och den skalvrörelsen har hållit sig utanför de här större städerna, då kanske vi klarar oss bättre. Så det är väldigt svårt att säga om just nu. Ska säga att vi söker naturligtvis information om det här för att kunna bekräfta om det finns några dödsoffer än så länge, och har inte lyckats fått några sådana uppgifter än så länge. Däremot finns det bilder på sociala medier och annat när man ser hur jordbävningen pågår, och vi har också läst vittnesmål från olika sajter där människor har skrivit att man har känt av det här helt enkelt. Vad ska man, om man befinner sig i området, vad ska man tänka på då? Ja, det är ju, dels så kommer det att bli efterskalv, så om man är just i närområdet här så får man bereda sig på att det blir flera jordbävningar. Och sen ska man väl generellt, om man är ute och reser, försöka i alla fall att ordna så att man bor i byggnader som har ett visst motstånd och som är byggda till de byggnormer som man har i området då för jordbävningar. Mm. Så att man försöker bo så pass bra som möjligt. Och sen så ska man väl, det är väl bra om man förbereder sig när man åker till länder där det är mycket jordbävningar på hur man ska bära sig åt ifall någonting skulle hända. Hur långt bort från själva epicentrum kan en sån här jordbävning kännas egentligen? Ja, det här skalvet har ju känts långt bort. Jag ser här att man har känt det till Bagdad till exempel, så att det här kan kännas flera hundra kilometer bort. 200-300 kilometer är inte alls omöjligt. Men det är rimligtvis så att det är mindre skador, eller det känns mindre ju längre bort naturligtvis. Ja, precis.
vågorna dämpas med avståndet. Ja, vi får helt enkelt bevaka vad det är som kommer att hända här. Än så länge så det vi vet är att det har skett ett kraftigt skalv i Irak. Med 7,2 vi tackar Björn Lund, seismolog på Uppsala universitet, för att han var med oss. Ett kraftigt skalv alltså på gränsen mellan Iran och Irak. Vi väntar på information om det har skett några annat än materiella skador. Men följ oss här i TV4 Play. Vi kommer naturligtvis att uppdatera er när någonting nytt händer. Men till dess så säger vi tack för visat intresse och hej så länge.